Idag ska vi försöka vinna Euro med Sverige. Men alla lagen är i sina primes, så de har ikoner, heroes och maxade spelare. Och så här ser gamla Sverige ut. Vi har Henke Larsson, Ibrahimovic som är 91 rated, Brolin, Ljungberg och sen är det bara samma. Vi ska spela oss från gruppspelet ända vägen till finalen och se om Sverige äntligen kan vinna Euros. By the way, kan vi få 1000 likes? Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy. Det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Sverige börjar med att slå ut Danmark i kvalifikationsspelen, vilket sätter oss i grupp A med Tyskland, Ungern och Skottland. Och vi möter dem i första gruppspelsmatchen. Matchen börjar direkt med Brolins snyggaste inlägg till Ibra som utför en perfekt nick till Larsson som nickar in det och gör det 1-0 till Sverige. Då också kontra Skottland direkt, Dalglish gör det till 1-1. Ja! Till Brolin. Oh, förförande passning av Ibra. Brolin tillbaka till Ibra. Ibra dör, okej. Okay. Kanske frispark. Eller så blir det mål för Foppa! Det här är en riktig fiesta på riktigt! Oh my flipping! Varför går tiden så långsamt by the way? Det är 40 minuter och 4 mål! Efter det så bokade hela vårt försvar en direktbiljett till bänken faktiskt. Men i 84 minuten springer Ljungberg med bollen. Han slår in den och Henke Larssons bald head connectar. Det är 3-3! Matchen blir lika, men vi förlorar åtminstone inte. Båda lagen spelar lika. Alla har en poäng. I denna turnering också så möter vi varje lag en gång bara. Jag vill inte möta varje lag två gånger, för den här videon kommer bli 3 dagar lång liksom. Och nästa match är mot Ungern. Okej, tack och lov. De har ingen bra spelare i alla fall, så det är bra. All right, let's go. Magyuzorazak. Nice, okej. Okay. Så det här är på bortaplan. Det känns ju lagom läskigt faktiskt. Det känns kul. Åh, jag menar... Åh, Larsson, så nära. Jag menar, Ungerns mittbacka måste ju vara typ 60-ratade, eller? Jag menar, jag antar att de har Orban och typ Gulaschki i mål, men det kommer inte stoppa Ibra. Det stoppar inte Ibra in i boxen, nej, de ger honom för mycket utrymme i boxen. Vad säger vi? Tror vi inte att Ibra finns eller? Tror vi att Ibra är påhittad molekylär upplösning? 7 minuter in i matchen, Ibra vet att han ghostar före matchen. Han måste plocka upp det nu. Ingen varmkorv för målvakten idag inte. Hallå, kommer vi släppa in? Åh, oh, vilken räddning av Olsen, man, han är goat! Här är goaten framför er just nu. Min broder Puskas försökte se på en gammal hederlig kickoff glitch. Not working here, my friend. No. Ja, om den inte går in nu dock. Hjärtat slår hårt just nu. Men efter lite mer försvar från svensk sida så lyckas vi få inte bara ett mål, men också två mål. Okej, okay, vid det här laget, vet du vad? Jag tycker synd om dem. Kan man bara snabbt simulera? Simulera till slutet. Okej, okay, de tog nästan hem det. Men vi vinner! Sverige. Hur gick det för Tyskland? De vann mot Skottland. Och så jag tror att förmodligen kommer Skottland vinna över Ungern, vilket betyder att de kommer få 4 poäng. Så om vi förlorar nu så kommer vi inte gå vidare. Så vi måste åtminstone spela lika eller vinna mot Tyskland. Och Tyskland på tal om också. Och Tysklands lag på tal om också. Toni Kroos Academy. Jag menar, jag vet att Tyskland är det bästa laget, men förlorar vi detta så är det actually... Vi måste spela lika. Förlorar vi så är det väldigt stor chans att Ungern eller Skottland går vidare för oss. Åh, snälla Sparrow, snälla Tyskland, lugna er. Okej. Ja, Brolin! Mycket bra Brolin, mycket bra, mycket viktigt. Nu kan vi bara inte släppa in något mål kanske. Det kommer inte hända. Nej, jag vill inte kolla, nej.
Det är så flipping bra försvar. Olsen, jag kysser honom. Han kan olja in sig imorgon. Jag är på väg just nu. En gång do shit in this bia. Vilket försvar, actually. Man, när vi steppade upp det sen Skottland-matchen. Jag tror vi fick någon uppenbarelse. Någon upplysning. Och bara, vet du vad? Jag kanske borde göra mitt jobb, säger våra försvarare. Lindelöf inklusive. Kan vi, Ibra? Ibra har inte fått en enda clean nick-chans denna turneringen. Fint. Ja, varför gör du en bar roll din... Ibra, jag gillar dig, men liksom flips. Bro, jag är för rädd. Jag vill actually inte kolla på detta. Jag vet att om Tyskland får ett mål så... Jag menar, Tyskland är ganska duktig på att choka liksom internationella matcher sen 2014, i och för sig. De har den kursen över sig nu, så jag tror inte detta borde vara något problem. Ljungberg, det där är vackert. Så är det offside. Det här är jobbigt. Ja, Sverige. Oh my god, Olsen, actually, jag vill pussa honom så hårt. Alltså. Okej. Ibra, du måste kontrollera det för en gångs skull i ditt liv. Ibra. En minut kvar. En minut är kvar. Einen minuten. Zwei, drei. Ja, alltså. Nicht gut! Oh my... By the way, vad har Olsen tagit i sina ådror? Vi borde nog dra och kolla honom efter turneringen. Olsen, flipping boder! Men samtidigt som vi spelar lika mot Tyskland så spelar Nederländerna mot Kroatien. Cruyff och Hullit bevisar sin gröna länkkemi och gör det till 1-0 direkt. Modric försöker carry sitt one-man team och gör det till 1-1, men det räcker inte för Cruyff sätter straffen som gör det till 2-1 vinst för Nederländerna. Men vi tog oss förbi gruppspelet, vilket betyder att vi får en poäng att uppgradera varenda spelare med. Så vi går från detta laget till det här laget. Epic Fortnite Royale. I mina ådror just nu. Okej, fast det här är bara The Avengers i fotbollen. Bro, jag vet inte om vi är redo för detta. Jag hejar på oss. Men liksom, Nederländerna har ett väldigt, väldigt bra lag. Det är lite orättvist att vi möter dem nu. Jag vet inte, det är så tidigt. Larsson! Varför passar du inte Ibra? Wow. Samma skott på Van der Sar fångade Olsen. Jag säger inte att Olsen är bättre än Van der Sar, men liksom, det jag säger är att objektivt så är han det. Holy god, vem var det där? Vem? Seedorf, Clarence Seedorf. Vad är den skottstyrkan? Får man ha den skottstyrkan? Där är han igen. Olsen har... Nej, han kommer att drömma mardrömmar. Fuck, gör Cruyff, sluta! Nej, killen är på fentan. Men precis som de sa i den Batman-filmen, det är som mörkast innan gryning. Ibra, slarva inte bort detta. Larsson, perfekt. Brolin. Ja, det är okej, okay, det är okej, okay, okej, okay. Vi har det där, vi har. En gång till, exakt det där, fast en gång till. Kom igen. Ja, Ibra. Varför passar du inte? Ibra. Jag kommer bänka honom, jag svär på allting. Varför passar du inte tillbaka till Larsson? Det var bra. Fel mig. Vi har en till halvlek. Vi kan göra mål igen. Jag är säker på det. Nice. Japp, tillbaka till Zlatan. Japp, vi sätter den där. Oh my god, det är kvitterat. Oh my, jag är våt just nu, Zlatan. Ni vet så, när vi möter Danmark så står det så Sweden med båda länderna. Egentligen, om man har dyslexi... Så hade man kunnat läsa det här också. By the way, kom vi släppa in mål nu. Bra försvarat. Då hade man kunnat läsa... Fast jag har... Alltså, bra, Kajust. Kom igen nu. 75 minuten, by the way.
En kvart kvar, Larsson. Bra, Svanberg. Foppa, okej. Okay. Ibra, alltså... Om jag får tag på dig... Straff till Argentina, straff till Argentina, straff till Argentina, ho, ho, ho. Och det är straffläggningsdags. Men varför får vi inte se den så... Åh, vi får se den jättekonstigt. Åh, sen Holland sätter första också. Zlatan måste drämma in den. Vänta, kan vi ändra detta på något? Varför ser vi fel? Om vi tar den på kortlinjen, kanske faktiskt. Det här kanske funkar. Bra straff, men fortfarande inte. Sverige börjar med Messi masterklassen. Sen börjar vi tappa det lite. Det börjar bli lite... Men när Claesson steppar upp, då är ingen säker. Stroke that thing, young fella. Clean, clean! Let's go, Claesson! Nice! Vart ska du? Men samtidigt som vi vinner mot Nederländerna så spelar Spanien och England. Och den matchen började tidigt med att Wayne Rooney gör det 1-0. Efter det så spelar Spanien en otrolig tiki-taka och Xabi Alonso gör det till 1-1. Så efter 120 minuter går matchen till straffar. Rio Ferdinand sätter den 9:e straffen i rad åt England. Och allting Piqué måste göra är att sätta den här straffen för att hålla Spanien in i det. Men Ramsdale räddar och tar England vidare. Men det betyder såklart att innan vi möter dem så får vi ta och uppgradera laget. Puff! Vi är redo. You want some tea? Rather be stupid, innit? Vet du vad? Alltså, det är inte så läskigt lag. Varför är Harry Kane den näst högst ratade? Och vi sätter igång. England rockar det röda kitet. Vet du vad? Jag hade kunnat se dem spela i det vita egentligen. Vad spelar det för roll egentligen? Ibra, för fuck, om du inte lär dig passa! Faktum är att England overpower oss de första halvtimmen. Och det skulle inte dröja länge innan England fick sin första chans. Vad gör vi? Vad gör vi? Försvaret! Lindelöf går ur position och han bara tror. Så är det Phil Foden. Av alla ikoner England har så är det Phil Foden som gör... Alltså. Jag vill bara testa en sak. Jag vill testa byta ut Lindelöf. Han är 81-rated. Men Gustafsson istället. Jag vill testa. Jag vet inte. Men det känns som att han kanske har bättre positionering. Igen. Vad håller vi på med? Okej, bra Olsen. Men vad håller... Alltså försvaret bara öppnas som en ost. Har det en massa hål i det? Sen, alltså han är mamacita, han är det. Now empty the compartments of your pantaloons. For what purpose? And discard of your footwear as well. For what purpose? In fact, I am equipped to summon the one. Är det offside? Oh! Vilken vänta, vad? Tunnla Ramsdale också, som att det inte var rasistiskt. 1-1, en timme in. Ibra, du behöver bara återskapa ditt bicicletta mål och sen så är vi klara. Okej, okay, bra. Magnifikt, magnifikt. Snälla Ljungberg, du måste... Han passar inte, han passar, bara håller. Och England byter in Harry Kane. Vi har vunnit direkt. Tack så mycket England. Oh my god, vad håller England på? England har trått helt och hållet. Brolin. Och så jobbet från vår mittback Hien också. Bro, jag vet inte hur vi leder detta. Det här är splendid. Absolutely splendid. Tre minuter kvar. Jag vill inte ens kolla. Jag vet inte om jag vågar. Kom igen nu Sverige. Vi bör bara hålla det. Jag vill inte gå till straffar med England. Okej, vilket försvar. Nej, vad håller vi på med? Hallå, Forsberg. Det är deras. En minut kvar på klockan. Kom igen nu. Ett snabbt throw in. Vad som händer? Vänta, jag tror att alla kommer överens om att bara låta matchen rinna ut, eller va? Jag antar att vi bara väntar. Ja! Men samtidigt som vi vinner mot England så spelar Italien och Belgien. Även om Italien går en man ner tidigt så lyckas Gianfranco göra det enda målet och vinner matchen åt Italien. My god, vi vidare mot semifinalen! Och jag tror inte vi behöver uppgradera Zlatan och Larsson och Brolin eller Ljungberg. Så det betyder att vi ger alla andra i laget en +2. Och sen på bänken så ska alla ha en +3.
Fyra. Fyra är det, plus fyra. Och så här ser laget ut just nu. Kolla, kolla. Actually, den här är Gustafsson 80-rated. Och jag menar, Klasen är 80 ännu. Ja, men han startade över Svanberg. Han gick om, han varvade honom. Starfelt är 80-rated, så jag vill nog hellre ha honom där. Och sen sätter Hien där. Och sen Lindelöf 83. Fodder. Och sen Karlsson där på bänken. Det här ser nice, det här ser nice ut. Jag ska inte, jag gillar detta, jag gillar detta. Vi möter Italien. De har bara ikoner och hero-spelare. Okej, vet du vad, jag har ångrat mig. Nu när jag sett Italiens lag, jag tror att vi vill köra lite mer defensivt kanske. Jag tror att vi hellre spelar med typ en fembackslinje nästan. Det här, jag är ledsen Ljungberg, men du måste vara höger ytterback. Okej, okej, igen. Spela i Italien, han vet exakt hur man ska göra för att försvara. Bra, bra, bra försvar faktiskt. Ja, det är en tidsfråga innan Italien gör sitt första mål. Så Larsson, vet vad, gör en långboll. Yes, exakt så där. Och sen Ibra spring förbi dem. Nice. Var det där Starfelt? Jag tror att det var Starfelt. Jag gillar dig Starfelt. Jep, Ibra finns där. Vet du vad, Brolin, håll kvar bollen, passa inte Ibra. Okej, vi passar Gudmundsson. Okej. Ibra! Inte en nickning. Mannen, det här laget. Kan vi lära oss? Eller vadå? Jag tror i halvlek, vem har bäst passningar av Kullan och Isak? Jag tror att vi vill köra Kulusevski istället för Foppa. Och sen... kanske Gud... ja, vi får göra så faktiskt. Vi får göra så. Oh. Wow! Wow! Ibra, vilket solomål! Vad hade vi för pep-talk i halvleken? Äntligen! Det där är det bästa jag sett Ibra göra denna turneringen. Ja, oh, det här är jobbigt att se på. Åh, oh, nej. Vilken rating är actually Olsen? Om Olsen bara hade trott att varenda match han spelar är landslagsmatch. Olsen har varit typ topp 5 bästa målvaktar någonsin i historien. Varje gång Olsen ser att han har på sig Sverigetröjan, han får bara steorider i ordorna direkt. Vilken räddning från Donnarumma. Nice Larsson. Jag menar, vi dominerar Italien, vänta, va? Det här är typ det lättaste laget vi har mött hittills. Även i gruppspelet. Ah, man, det här går ju bra, eller va? Ljungberg, om vi slår in den här till Ibra nu. Ah, den kommer aldrig till, mannen. Ibra, du kanske borde stå typ närmare eller någonting. Jag vet inte, det funkar bara i alla fall inte. Gustafsson, Ibra denna gången på riktigt nu. Ibra! Åh, oh, så det var första nicken. Det är så mycket räddning från Donnarumma. Mamma mia. Vi tar in någon annan. Oh, de har inte mycket kondition kvar. Vi gör så. Och sen så gör vi Isak istället för Brolin. Brolin, du är död, men du har haft, vilken match han har haft actually. Vi behöver i stort sett bara hålla detta. Vi behöver inte köra mål eller någonting. Om vi bara håller denna bollen perfekt. Alltså, fembackslinjen, det där var så smart. 3000 IQ förmodligen. Yes. Okej. Ta det lugnt nu. Vi behöver inte stressa. Bara stressa inte. Låt dem inte slå in den dock. Oh my god. Ja, oh, Isak, vi har vunnit. Nej, han har vunnit den åt oss. Isak, slå in ett Ibra. Låt dem göra bicicleta. Jag vet inte vem du passar till där, men vi tar oss till finalen. Mannen, hur är det möjligt? Men samtidigt som vi vinner mot Italien så spelar Portugal och Frankrike. Och det är en av de mest aggressiva matcherna någonsin för att komma till finalen. Men såklart börjar Ronaldo att göra det 1-0 till Portugal med en splendid nick. Frankrike får dock tillbaka ett mål tack vare Prime Thierry Henry. Men det skulle dock inte räcka, för Eusebio krigade sig genom Frankrikes försvar och vinner matchen 2-1 till Portugal. Åh, vi ska möta Cristiano Ronaldo i EM-finalen. Som ni ser, jag har uppgraderat Sverigelaget. Vissa av spelen har gett en större uppgradering bara för att det är finalen, boys. Vi ska vara på toppform nu. Det här laget ser bra ut. Det gör det, vi ser det bra ut. Nu, vi sätter på konstant press och sen snabbt framspel och direkta passningar. Och sen Ibra, smyg in bakom backlinjen. Det här är allting. Cristiano Ronaldo, jag är redo mannen, jag är redo. Yo, wow, de har ju Eusebio, de har Bernardo Silva. Varför spelar inte Ronaldo?
Då spelar Rafael Leão över Cristiano Ronaldo. Ey, for sure. Så länge Portugal är nöjda liksom. De supersabbar Ronaldo. Jag tror inte han gillar det. Åh, nej. Åh, igen! Hur? Okej, men jag menar, vi kan obviously ta tillbaka det. Han gjorde mål efter 3 minuter. Men jag menar, vi har inte ens fått känna på bollen än. Det här, Sveriges anfall är definitivt bättre än Portugal. Sveriges lag är bättre än Portugals lag. Det måste är bara det. Kolla här, Henke Larsson. Han bara tar sig förbi hela försvaret. Och sen hittar vi till Ibra som är 95. Sätts upp Larsson. Larsson, vad? Larsson. Larsson. Det är mål, men vad höll Larsson på med? Det är mål till Sverige. 1-1, kom igen Sverige, kom igen. Nice, vad är Ibra? Var är Ibra? Där är Ibra! Oh, bra. Oh, inte Eusebio, vad gör vi? Vi är helt öppna. Sverige. Nej, vi är öppet. Nu är det helt öppet istället. Nej, jag vill inte. Sverige, kom igen, varför tror vi det? Actually, vi hade det så enkelt i början. Bra passning till Larsson. Bra, snyggt Larsson, snyggt där. Bra till Foppa här, kom igen nu, tillbaka. Vänta på Ljungberg, hitta tillbaka till Larsson. Foul. Vi tar den. Bra läge, guldkort till Ruben Dias också. Om Foppa slår in den perfekt till Ibra. Ibra kan nicka, vi vet den är. Ibra har definitivt typ 99 nickprecision, fan är 95 rated. Foppa, gör detta rätt. Så kommer vi kunna få ett avgörande mål innan halvleken. Slå in den perfekt bara. Nice. Oh, det där är så, oh my god. Brolin är en så, alltså Brolin är MVP. Aj! Jag är offside. Mamma mia. Det har gjort 6 mål på en halvlek, Eusebio. De har inte ens Ronaldo in än. Jag saknar dig, broder. Eusebios 11 flashback. Jag saknar Eusebio. Det kanske är dags för Kullan istället för Foppa. Vi måste nog göra det. Vi behöver mer playmaking. Jag menar, Foppa är bra, men Kulusevski, det är din tur att shina. Att de inte tagit in Ronaldo än är väldigt, det är väldigt modigt faktiskt. Okej, okay, Eusebio, what? Jag sa precis att jag saknar. Får ni inte gult kort? Okej, okay, vad är detta? Domaren? Oh my Ibra, du är Musse Pig. Vem är det som håller i Ibras voodoo-docka? Vem är det som håller i Ibras voodoo-docka och får honom att bara inte fungera normalt? För vad håller han på? Aj! Det där är inte Ibra! 3-5, det är borta. Jag kan inte se det längre för Sverige, jag ska inte ljuga. Karlsson, om du inte vill göra någonting. Zlatan. Oh my fuck, alltså han kommer... Zlatan är inte med i framtida videos. Han är borta, det här är sista gången. Okej, lite trolleri, japp. Ibra, om du chokade, aj. Nej, det är borta. Vaff, alltså. Jag vill, Kulusevski. Oj, Zlatan. Oh my god. Vad är det med Portugal och att alltid vinna EM-finaler? Det här är... Det ska inte få vara... Och Bruno Fernandes för lyften. Han gjorde inte ens någonting hela matchen. Hur blankat. Hey, jag ser åtminstone... Ronaldo är där bak. Han har officiellt haft en bättre karriär än Messi. Ronaldo står där för... Han har en bättre karriär än Messi. Sverige tror detta för Ronaldo. Vi gjorde detta med mening för att Ronaldo ska ha den bästa karriären någonsin. Well, jag antar, om ni tyckte om den här videon får ni gärna tumma upp den. Det här är dagens kommentar. Tack så jättemycket för att ni kollade igenom hela videon. Om ni vill se mig göra detta igen, kommentera det och prenumerera. Kan vi försöka nå 61 000 prenumeranter på grund av denna videon? Det har varit jättebra. Tills nästa video får ni göra oss jättebra allihopa. Jag älskar er. Hej då.